Dagens tema är rättvisa. Tankar kring rättvisa. Kan ni fundera på när vi börjar med dagens text som är hämtad från Bibeln, från Nya Testamentet och från Matteus evangelium. Ty med himmelriket är det så som när en husbonde tidigt på morgonen gick ut för att leja åt sig arbetare till sin vingård. Och när han hade kommit överens med arbetarna om en viss dagspenning sände han den till sin vingård. När han sedan gick ut vid tredje timmen fick han se några andra stå sysslolösa på torget och han sa till dem: gå ni också till min vingård så ska jag ge er vad som är skäligt. Och det gick. Åter gick han ut vid sjätte timmen och vid nionde och gjorde samma lunda. Också vid elfte timmen gick han ut och fann då några andra stå där och han sa till dem: varför står ni här hela dagen sysslolösa? De svarade honom: därför att ingen har lejt oss. Då sa han till dem: gå ni också till min vingård. När så hade blivit afton sade vingårdens herre till sin förvaltare: kalla fram arbetarna och ge dem deras lön. Men börja med de sista och gå så tillbaka ända till de första. Då de nu kom fram som var lejda vid elfte timmen fick var och en av dem full dagspenning. När sedan de första kom trodde de att de skulle få mer. Men de som var en av dem fick samma dagspenning. Då knarrade de mot husbonden och sade: dessa sista har bara arbetat en timme. Och du har ändå ställt en lika med oss som har burit dagens tunga och solens hetta. Då svarade han en av dem och sade: min vän, jag gör dig ingen orätt. Kom du icke överens med mig om den dagspenningen? Ta vad dig tillkommer och gå. Men åt denne siste vill jag ge lika mycket som åt dig. Har jag icke lov att göra så som jag vill med det som är mitt? Eller ska du se med onda ögon på att jag är god? Så skola de sista bli de första och de första bli de sista. Ja, så vi kan relatera det till rättvisa och hur vi upplever det och upplever olika situationer i vårt liv. Jag ska börja med en sann historia. Det är två unga människor som gifter sig och får två barn, en son och en dotter. De arbetar hårt, angelägna om att bygga upp ett liv genom att ta ansvar. De har också ett hjärta för att ge till andra människor. Ställer upp när andra har problem. Lånar ut pengar utan säkerhet. Och så vidare. Men så en dag inträffar det som egentligen är svårt att fatta. Deras minderårige son dör i en bilolycka. Ungefär samtidigt visar det sig att en släkting som är anställd och som jobbat med pappan i hans företag, han har tagit en massa pengar i smyg och företaget tvingas i konkurs. Och som en följd av det här så måste de också lämna sitt hus. Så de har ingenstans att bo. De får flytta in hos mormor. Ja, utan orsak egentligen, som det verkar, så har de förlorat allt i stort sett. Och då kan man ju fundera över, var finns rättvisan i det här egentligen? Hur kan man tro att det finns en god Gud när man upplever det här? Och det är då man kan ställa sådana frågor som: finns det en universell rättvisa? Är livet rättvist? Hur förenar vi rättvisa med andra värden som barmhärtighet, medlidande och nåd? Då kan man ju säga att rättvisa har ju ofta varit en stark kraft
för förändringar i samhället. Men ibland kan det bli lite, det kan vara lite bedrägligt det här, eftersom det också kan utveckla hat och bitterhet. Man vill ha rättvisa, men man kanske har svårt att se hur man ska kunna uppnå den här rättvisan. Och vi balanserar på någon slags smal lina här, hur vi agerar. Och ni vet, de här upploppen som har varit nu i Stockholms förorter, det är säkert så att många människor upplever att de är orättvist behandlade. Men frågan är hur man agerar då för att, så att säga, skapa rättvisa, eller skipa rättvisa, eller få ett rättvisa i sitt liv. Så varje människa funderar säkert över det här, livets rättvisor eller orättvisor. Det är nästan oundvikligt därför att man tittar på andra och gör jämförelser. Varför har han en så snygg bil men inte jag? Varför är hon så populär och inte jag? Varför har andra ett så, de ser ut att ha så lätt liv? Allting bara flyter på liksom. Men jag måste slita och kämpa med allt i vardagen. Och då är det lätt att bli avundsjuk eller till och med deprimerad över det här. Och man kan ställa, är inte livet egentligen väldigt orättvist? Och vi pratar ju ofta om att skipa rättvisa. Alltså det finns ju lagar i det här samhället som ska se till att ordningen består och att människans samvaro fungerar så bra som möjligt. Men de som ger sig in då i den här, om man studerar juridik till exempel, och ger sig in i den världen, de kanske ångrar sig ibland, om man tänker sig. För att det finns ju verkligen den här millimeterrättvisan som man vill ha då. Det finns ju ofta inte. Eller hur? Det är inte lätt. Alltså, vad är rättvisan för en mördare? Eller en rånare? Eller en våldtäktsman? Hur ska man bedöma det? Och de straff som utmätts då i en domstol till exempel, alltså det är ju ofta yttre bestraffningen, men såren sitter ju oftast inuti väldigt mycket, och de måste man ju också hantera förr eller senare, som vi vet. Så det här är inte så lätt. Ja, på ett vardagsplan då, liksom man tänker i vardagen då, hur saker och ting. Jag har berättat den här historien tidigare, men ja, man hanterar rättvisan själv många gånger. Jag känner en person i Stockholm, en man, som aldrig betalar parkeringsavgifter. Däremot betalar han utan att knota alla parkeringsböter. Då säger han så här, ja det går ungefär jämnt ut. Om man slår ut det på ett år så där liksom, då, det går ungefär jämnt ut. Det kan man ju säga, är det rättvist det gör? Det är ju praktiskt kanske, bra praktiskt. Ja, alltså det är svårt ibland att hitta på parkeringsplats, då ställer han sig inte var som helst. Ja, alltså jag uppmuntrar inte er att göra det här. Jag konstaterar bara att det finns olika sätt att tolka vad som är rättvist. Eller hur? En annan rättvisefråga, och det är ju sånt som alla människor möter, det är ju det här med att betala skatt. Eller hur? Hur mycket ska man egentligen betala i skatt? Om man går runt och pratar med folk så kommer de säkert ha mycket olika uppfattningar om det här, skulle jag gissa. Ja, många tycker att de vill ju inte, de flesta i varje fall vill ju inte betala orimligt höga skatter. Och till exempel om staten tar ut 50%, så tycker man att det där är inte rättvist. Alltså. Verkligen inte. Så då kan ju det, ur medborgarens synvinkel, kan ju det verka rättvist liksom, att inte betala så mycket skatt. Och man försöker slippa undan. Ja,
del har en kommentator som jag läser rätt ofta som heter Richard Schwartz. Han skriver rätt mycket om södra delen av Europa. Han bor i Kroatien eller någonstans. Han verkar där nere. Så han ser mycket av vad som händer där. Och gör ju ofta kommentarer kring, funderingar kring hur det är där. Och jämför lite grann med hur det är här i Sverige. Han skrev så här i en artikel: i Öst eller Sydeuropa betalas ofta inga skatter alls. Eller bara sporadiskt och godtyckligt. Många av mina vänner i Östeuropa har 20 år efter kommunismens fall fortfarande aldrig sett en skattsedel. Men en sådan stats oförmåga att driva in skatter handlar också om hur den skattskyldige betalar sin lokala fogde för att slippa betala skatt. Så man mutar då. Så det är ju korruption då. Statstjänstemannen stoppar pengarna i egen ficka och den som betalar slipper skattmasens papper på posten. Eller kan kasta bort det bara. Vi i norr, här uppe, vi kallar det här för att smita från skatt och korruption. Det är två brott som vi gärna straffar strängare än mord eller våldtäkt. För syd- eller östeuropén är detta en logik och moral som är helt absurd. Van som man är vid en politisk klass där nästan alla är korrupta. Och med förmögenheter, ingen vet varifrån de kommer. Så återigen, liksom, om de skor sig på något sätt, om de andra gör det, de som är i ledningen, men då gör jag det också. Det gör det rättvist, eller hur? Han skrev också om Grekland, så skrev han så här: med euron följde så en levnadsstandard man ansåg sig ha rätt till. Varför skulle man leva sämre än andra med samma valuta? Till denna rätt hör även övertygelsen att dagens Tyskland är förpliktat att betala vad landet ställde till med här under kriget. Och det är också då liksom, ja, Tyskland var ju överallt i Europa och ställde till det. Och ja, så var det. Och nu är det dags, så att säga, det är rättvist att säga att Tyskland får betala en del av det här idag. Och så kan man ju tänka då. Ja, då har man rätt, så att säga. Att, ja. Ett annat område där man ofta talar om rättvisa, det är idrott. Där använder man det ofta som en slags sätt att beskriva hur olika evenemang går, ofta i matcher till exempel. Igår spelades den här finalen i Champions League och det var ju rättvist att Bayern München vann. Yes, of course! Ja, de gjorde ju ett mål mer än de andra. Ur den aspekten var det ju rättvist. Men man använder det ofta som ett sätt att beskriva vad som har hänt, eller hur? Och man använder också begreppet fair play, så rent spel. Man ska inte fuska eller skaffa sig otillåtna fördelar. Doping eller fusk i olika former eller arrangerade matcher eller, ja, det är sånt som förekommer, eller hur? Många blir ju väldigt besvikna då, som doping, va? Någon har gjort en fantastisk resultatsvisa som man har använt otillåtna medel, då blir man ju väldigt besviken. Men det är ju sånt, och det går ju rakt emot idrottens idé. Och det finns ju regler och ofta domare som ska, så att säga, skipa rättvisa. Och ibland är det väldigt svårt. Man ska bedöma bedömningssporter till exempel, som gymnastik i en sån här simhopp. Ska man bedöma liksom, vem har hoppat snyggast och gjort mest? Ja. Eller konståkning är också en sån sport. Det är inte så lätt. Eller i fotboll också, då har man ju domare. Sen spelar man och drar varandra i tröjorna så här och filmar. Det är väldigt vanligt idag. Man slänger sig bara och försöker lura domaren.
Och han ska bedöma det där så här. Jag kommer ihåg vad den här enkvalmatchen mellan Sverige och Holland då för några år sedan. Och då sa Hollands förbundskapten efter matchen så här att vi var det bättre laget, men vi kunde inte utnyttja vårt övertag. Sverige vann ju den matchen. Så, vi var det bättre laget, men vi kunde inte utnyttja vårt övertag. Vad säger han egentligen? Vad är han säger? Indirekt. Exakt. Han säger att det var ju orättvist det här, för vi var ju bättre. Då ska inte vi förlora, det är ju orättvist. Och så tänker man. Och så funderar vi över vad som är rättvist och inte rättvist. När vi förstod principerna, kan jag säga, så var det någon slags radikal förnyelse i vårt liv. Vi insåg ju att vi måste arbeta med oss själva. Jag måste arbeta med mig själv. Jag kan inte gå och titta på andra om vad de gör egentligen. Det är ju mig det handlar om. Mitt liv och min relation till Gud. Det är ju faktiskt det centrala. Och förstå att var och en har sin egen väg, så att säga, att gå. Men samtidigt som det här är så kan man ju inte undgå att observera de som är runt omkring. Och jag kommer ihåg då en syster, och när man såg henne då, var otroligt hängiven, aktiv, entusiastisk, ständigt i fasta och bön och allt. Hon var otroligt hängiven. Men sen när hon blev välsignad, då fick hon en otroligt jobbig relation. Då tänker man så här, varför är det så? Det förefaller ju så orättvist. Men det var ju bara vad jag såg. Alltså. Min utgångspunkt. Alltså, kan man säga, ganska horisontal, begränsad i tid och rum. Just då. För det mesta är vi ju inte medvetna om vad som finns bakom varje människa. Vi ser ju bara människan. Vi ser det människan gör just nu. Men bakom den här människan finns ju mycket mer. Dess egen uppväxt. Utveckling. Och vi vet ännu mindre om den här människans förfäder för det mesta. Som vi också måste tas med i beräkningen. Så att därför vet vi egentligen inte vad varje människa har att handskas med och försöka återupprätta. Eller hur? Det är väldigt svårt att säga. Så ur den här aspekten, så finns det någon rättvisa då i livet? Ja, jag skulle säga ur principernas utgångspunkt så finns det rättvisa. En långsiktig rättvisa. Den som visar sig i det långa loppet. Men den bygger på att den här återupprättelsen inte bara är individuell, utan att den sker genom och inom familjen. Och det familjesystem som vi kommer ifrån. Så vi är ju förbundna med våra förfäder. I många generationer. Och därför ska vi inte bara återupprätta det som liksom vi har brustit i. Eller hur? Våra egna tillkortakommanden. Vi ska också hantera det som vi har ärvt från de som har levt för oss. Och vi har ärvt saker. Eller hur? Både gott och gott. Och det är bland annat därför som vi sysslar med frigörelse av våra förfäder. Eller hur? Också. Men på något sätt så agerar vi och lever i, kan man säga, en miljö som har formats av vår familj och släkt. Eller hur? Det är ju det som är oss närmast. Där kan man se liksom att olika människor i samma familj har olika uppgifter. Olika saker som man måste ta itu med. En bra exempel är ju faktiskt, om man läser principerna, så läser vi om den andra sonen i Guds dispensation, eller hur? Så ofta ser vi att den andra sonen fick en speciell roll, eller hur? Typ Josef.
som var den yngste då. Så han fick en speciell roll som föreföll väldigt orättvist det han gick igenom, eller hur? Men han hade någon speciell uppgift som... Och det kan vi fundera på. Vi har gjort de här familjekonstellationerna som vi har gjort, och jag vet inte om jag kan bara... Marco hade en sån situation. Jag pratar inga detaljer, men... Eller hur? Och man förstod liksom att de andra i min familj kanske har andra uppgifter än vad jag har. Faktiskt. Så man ska inte jämföra det. Även om det är lätt att göra det. Det var en bror i vår rörelse, han sa så här: två saker är centrala för mig i mitt liv varje dag. Varje morgon lägger jag mitt liv i Guds hand. Det var ett. Nummer två: jag jämför mig aldrig med andra. Underförstått. Min, så att säga, återupprättelse, den är min. Var och en har sin väg. Och det är bäst att jag fokuserar på det som jag har ansvar för att genomföra. Och just när vi har gjort de här konstellationerna då, så har det blivit extremt tydligt att varje individ har sitt eget ansvar att uppfylla. För att uppnå sin egen lycka, kan man säga. Men många gånger så har vi svårt med det där, och vi har en tendens liksom att lägga oss i andras ansvarsområde. Samtidigt som vi inte tar hand om det som vi själva ska göra. För det är ofta svårt. Det kan ju vara så. Eller hur? Man flyr ifrån det lite grann. Eller man ser inte om det är så klart. Och då blir det kaos. Ja? Inte bara i mitt liv, utan också i andras liv. Exempelvis, vi pratade om det här tidigare. Föräldrarnas relation är föräldrarnas ansvar. Men om den är mindre bra, då är det ofta vanligt att barnen tror eller vill på något sätt rädda relationen mellan mamma och pappa. Tror att jag måste liksom var med, och de kan inte klara av det själva, så ska jag liksom vara med där och rädda det hela. Och det fungerar ju inte. Det är inte barnets ansvar, utan ansvaret för relationen är till 100% föräldrarnas. Barnets ansvar är att ge glädje till sina föräldrar genom att själv bli en fri, lycklig och ansvarstagande individ. Så man talar ofta om den här bindningen mellan barn och moder då, i början då. Och det är ju jätteviktigt, just i de tidiga, första åren där. Men lika viktigt senare i livet är att barnet får stöd och utrymme för att kunna börja stå på egna ben. Så vi pratar om de här sakerna, att vi, var och en har sitt eget ansvar, sin väg. Och jag säger det eftersom jämförelse, som jag sa, har varit en drivkraft när man har sagt rättvisa i samhället. Och om det här sökandet verkligen blir en konstruktiv kraft som hjälper till att förbättra för alla människor, då kan det vara väldigt positivt. Men om det bygger på bitterhet, liksom, bara för att man känner sig själv kränkt eller orättfärdigt behandlad. Alltså då kan det ju liksom gå åt ett annat håll. Då. Och det blir mer revanschtänkande, och det blir mer destruktivt. Och då kan man inte utvecklas heller. Då stoppar det. Så om vi går tillbaka då till den här inledande texten då, om arrendatorerna i vingården. Ja, det var ju ett väldigt typiskt exempel på hur de som började arbeta tidigt på morgonen jämförde sig med de som kom mycket senare. Eller hur? Och då helt plötsligt så upplevde de någon, eller hur, orättvisa. Hade inte de funnits, hade det aldrig varit någon diskussion om det. Det var just jämförelsen som skapade problemet.
kan man säga, eller problemet. Men de var inte nöjda just på grund av jämförelsen. Så därför liksom läxan är på något sätt att det är bättre att fokusera på min egen situation, mitt eget liv, mitt eget ansvar och min egen relation till Gud. För det är någonting som jag kan påverka. Faktiskt. Och ibland liksom kan man kan ju fundera över det lite grann också, det här med status. För status är ofta någonting som gör kanske att människor känner sig liksom, ja, det skapar liksom, man jämför sig med andra, eller hur? Man säger, ja, de har det och det och det och de bor där och där och så vidare. Och ja, och den här statusen då blir ett hinder lite grann, för att man börjar jämföra sig och så blir man missnöjd och tycker att det är orättvist på grund av det. Men egentligen alltså den här statusfrågan då, liksom, den enda viktiga statusen egentligen då, om man skulle gå tillbaka till, det är ju vilken status jag har i relation till Gud. Eller hur? Faktiskt. Allt andra det är väldigt yttre. Det viktiga är väl egentligen just mina familjerelationer. Det är viktigt. Men ofta när man refererar människors liv, vad människor, då hamnar man ofta vad man har gjort, eller hur? Läser man så här, vet du det, dödsrunor och så här, då står det liksom där, han var, det står ju vilket yrke man har haft, eller hur? Det är oftast det som refereras till. Men är det så viktigt? Ja. Är det det? Nej, det är det ju egentligen inte. Faktiskt. Men så är det. Så att återigen, för att gå tillbaka till det här, så liksom rättvisan på något sätt, den ligger liksom utanför mig själv på det sättet. Och det är bättre att jag försöker att liksom se min egen situation och vad det är jag kan göra. Och inte jämföra med andra. För andra har andra uppgifter och andra ansvar som ligger inom ramen för deras speciella familj och släkt som de kommer ifrån. Så att det är väl lite av de tankar jag haft kring det här med rättvisan då. Och det är någonting som vi alla, som jag sa, alla reflekterar och funderar över det här. Men det bästa är nog som den här brodern gör, att jag lägger mitt liv i Guds hand och jag jämför mig inte med andra. Det är liksom någon slags bra rättesnör. Amen.